Tänk om alla konstant hade en personlig medarbetare vid sin sida som snabbt kunde svara på frågor kring interna dokument som processer, rutiner och arbetsmallar. Ja, som en supersnabb expert på intranätet till exempel. Så hur fungerar en digital medarbetare? Jo, låt oss till exempel säga att du har enorma mängder dokument som du vill plocka ut det viktigaste och mest relevanta ur. Snabbt och utan att behöva läsa allt. Det kan en digital medarbetare hjälpa till med. Det är som att ha en väldigt rutinerad medarbetare tillgänglig för frågor när du behöver svaren fort. Och varför är generativ AI värdefull för verksamheter oavsett bransch? Jo, därför att alla organisationer har en massa intern information som är viktig för medarbetarna. En digital medarbetare kan hjälpa sina kollegor att snabbare hitta relevant information som i sin tur leder till tidsbesparing och högre kvalitet i arbetet. Gemensamma rutiner och arbetssätt blir som viktigast när medarbetarna sitter utspridda på olika kontor och inte minst för nyanställda. Då kan en digital medarbetare vara ovärderlig för att inte fastna i arbetet. De stora vinsterna med projektet är framförallt att alla våra medarbetare har mycket lättare och snabbare tillgång till all vår interna kunskap som vi har. För företaget så gör ju det att vi har en kortare upplärningsperiod för medarbetare som snabbare kommer igång och kan börja leverera precis som vi har avtal med kunden. Kunderna i sin tur får ju en jämnare leverans. Fastighetsnabben har tillsammans med Atea på bara ett kvartal gått från idé till färdig produkt inom generativ AI och tar nu nästa steg i sin AI-resa mot en ännu vassare organisation. Jo, men det här har ju helt klart gett mer smak och att vi vill jobba mer med AI framåt i tiden också. Vill du också skapa ett större mervärde med hjälp av AI i din verksamhet och ta den till nästa nivå? Kontakta oss på Atea.